Hej, hallå där. Det här är Danskarro, vloggbruden. Ja, nu så skiner ju solen här på kvällen hos mig. Det är så det brukar vara här. Allt efter 17:30-tiden då är det ju strålande sol hos mig. Då öppnar man bara fönstret och världen tittar in. Ja, det jag tänker göra nu är att äta lite lasagne och efter det så drar jag till det här sprallen ni känner till, som jag pratat om så mycket. Det här brukar vara, jag tycker ju verkligen om det istället. Och jag tänkte att jag skulle dansa salsa. Vi får väl se vilka som är där, vilka man får dansa med. Jag kanske också drar dit med en kompis. Hoppas att ni alla har en bra måndag, att det är en härlig start på veckan med detta väder. Vi fortsätter med detta solsken. Humöret i topp.